Carlsson i mål! Matchen till att avgöras antingen under övertidsspelet eller kanske straffar. Leo Carlsson, Rodrigo Abos skjuter ut sida stolpe. Tröja nummer 25 inne på isen, båda de herrarna samtidigt när vi har 1-0 och Leo Carlsson. Det är 1-0 för gästerna och Leo Carlsson. Abos. Rodrigo Abos, rätt skott som blir till retur och det blir farligt och det blir mål. Finns på rätt plats vid rätt tillfälle. 1-0 Örebro. Hardegård. Larsson får vända upp. Hittar Carlsson. Nära. Flyttar Örebro på. Jesper Pettersson för hemmalaget. Räddar han lite grann. Leo Carlsson påpasslig serverar Öberg.